Nej. Oh! Den igen! Du va? Va? Träffar han? Ja! Alexin, han kommer spränga er. Hör du spamma, vet du? Jag kan inte behöva folk. Help! Nej, så blir jag gant. Ja, men herregud. Jag har fastnat på han. Ja, då, vi har verkligen fastnat på han. Jag sätter mig på X bara för att jag spelat Arma. Men jag har alltid gjort verkligen, jag vet inte varför. Vad bra du är, Getter. Blockar dig som fan. Jag tar. Jag har inte, Jag tog. Nej, det går inte. Så ja, ni nu. Hello. Ja. Kör vi. Nej. Nej, hör du? Tang. Nej. James. Ja. Jag får göra så. Grymt. Spotta gärna det andra fiendeplanet om du ser det, Fredrik. För det är livsfarligt. Du kan ju också laga. Varför ska jag? Ja, jag är på död. Det är fina. Ja, nej, det är för långt. Ja, det är det. Ja, vem har den? Nej, där är de. Jag lagar! Laga mig! Den lever! Det är så massa RPG! Jag ska sänka hela hangaren. Ja, jag kommer halva fitta. Kolla nu när han dör. Pang! Nej. Åh, pang så! Men det är jag, er jävla pek! Men... jag ser det inte, för jag är handbockar, men jag ser det inte! Nej, det bombas. Ah, vad bombas? Vad är som bombade? Jonas! Du har rätt snyggt då, faktiskt. Team place and has been set. Nu ska ni iväg då. Ah, det är 2 poäng! Den har 10 marken. Lägg av. RPL! RPL!